frågesporten med rymdfrågor med mig, Gunnar Hansson. Dagens tävlande är Jas från Eskilstuna. Han jobbar som artist. Jo. Nästa tävlande är Emily. Hon är en tjej från Gävle och jobbar som astronom. Hej! Nästa tävlande är Michaela från Göteborg. Hon jobbar som tekniker på NASA. That's me! Reglerna är enkla. Tre liv. Svarar man fel på frågan förbrukar sitt liv. Och svarar man rätt får man välja vem som ska få ett liv förbrukat. Första frågan lyder så här. Vad kallas en meteorit när den når jordens gravitation? Yes. Kan det vara meteor? Svaret är korrekt. Vem tappar livet? Sorry Emily, det blir du. Vi fortsätter till nästa fråga. Varför är tidvattnet på olika nivåer? Kela, vad är svaret? Det beror på att ibland så drar solens och månens dragningskraft åt samma håll. Rätt! Michaela, vem vill du ska... Jag tror jag tar Elias. Vi går vidare till nästa fråga. Hur många tidszoner finns det i världen? Yes, vad är svaret? Jag tror svaret är 24 tidszoner. 24 är rätt. Elias, vem förlorar livet? Sorry man, du får bli du igen. Nu är ställningen Emily, ett liv. Elias, två liv. Och slutligen, Michaela, två liv. Och med det, nu nästa fråga. Vad inträffar i början av hösten och i början av våren? Höstdagsjämning och vårdagsjämning. Korrekt! Vem ska förlora ett liv? Elias. Oj, Emily hämnas på Elias. Båda har nu ett liv. Nästa fråga blir det så här. Vad är det egentligen som faller i ett stjärnfall? Emily har ordet. Det är när en måne som brinner och faller ner. Emily, det är tyvärr fel. Så du åker ut ur den här tävlingen. Rätt svar skulle varit en komet. Nästa fråga. Är månen en konstgjord eller naturlig satellit? Ja, Michaela har ordet. Jag tror att det är naturlig. Och det är helt rätt! Woho! Att Elias bara har ett liv kvar, så betyder det att Michaela vinner! Woho! Ja, tyvärr. Grattis till vinsten! Tack så mycket! En värdecheck på 100 000! Men så syns vi igen om ett par månader. Ha det fint! Vi är inte över än! Och nu är ställningen Emily ett liv, Elias två liv. Nu står vi här alltså och väntar på att den mystiska mannen ska bli hittad. Alltså, jag kommer dö. Hej då från mig. Vi ses nästa torsdag. Rätt svar skulle vara en komedi. Rätt svar skulle
skulle varit en komet. Åh, för damp. Ta det igen då, ta det igen. Det bara klippar. Men alltså, han kommer inte, alltså åh. Vadå? Och svarar man rätt får man välja vem som ska få ett liv förbrukat. Paus.